Då är det dags för en ny episod igen och det var ett tag sedan senaste videon. För det var innan julen jag tror jag la upp den och ja, det har varit en väldigt stressfylld period nu under julen och nyår, så den nödvändiga tiden för att hålla på och editera videos har inte funnits tyvärr, och det är inte så att jag inte vill hålla på med de här. Det är klart jag tycker det är jättekul att hålla på och klippa videos och sånt. Men nu är jag tillbaka i alla fall och jag ska försöka hålla bättre marginal mellan mellan videoserna. Så ja, då är det dags igen. Då är IFK mot Sundsvall. Och vi hade 5 raka förluster de senaste matcherna, utom den sista som var mot AIK. Det var så skönt att vinna mot den matchen. Det var så väldigt viktigt när managern och laget alla hade det väldigt dåligt, en dålig period. Så det var en väldigt viktig boost där. Och jag får ett friläge här. Ja, jag vet inte vad jag ska göra. Jag borde passa eller skjuta eller göra någonting, men jag vet inte. Jag typ fick hjärnsläpp. Jag vill inte skjuta min vänsterfot. Jag hatar min vänsterfot, så ja, jag vet inte. Jag vet inte vad jag gjorde där. Ja, det här var det roligaste. Kolla här. Deras målvagn hoppar för att rädda den. Han tacklar sin egen spelare. Det ser så roligt ut. Kolla här. Perfect view. Han bara hänger på dem. Ja, i alla fall. Ja, Sundsvall då. De tog första första ledningen. 1-0 då. Och vi i Göteborg, vi kör med all vår kraft. Försöka vända den här matchen. Och det som du ser här, vi dominerar ganska mycket. Vi får ett läge här. Och det är mål också. Inte bara ett läge. Hansson, ännu en gång. Han är så grym alltså. Jag älskar Hansson. Han sätter den. Han är så bra på att nicka. Det är bra att medspelarna passar Hansson. Inte mig när de vill att när man ska försöka nicka bollen. Oj, oj, oj. 1-1 då. Hur ska den här matchen sluta? Och jag springer här in. Springer in här. Och lyckas ändå komma förbi den där Sundsvallsspelaren. Och såklart Tobias Hysén. Äntligen. Det var riktigt länge sedan innan riktigt länge sedan han gjorde mål. Och det var då managern måste bli stört glad nu alltså. För att han har klagat på Hysén att han inte har gjort mål. Så äntligen Hysén, det är mål. Och vi vinner också den matchen mot mot Sundsvall. Jag vet faktiskt inte varför inte jag har resultatet med. Jag minns inte, jag tror kanske jag raderade videoklippet. Men i alla fall, vi vann. Hussein gjorde mål, det var det viktigaste. Så. Och vad heter han? Erik Hamrén. Han tog ut mig då till den svenska truppen. Och det för VM-kval. Och det är en väldigt viktig match vi ska möta nu. Vi ska möta Holland. Men Erik Hamrén tycker inte att jag borde spela den här matchen. Han sätter in heller Elmander eller Djuric i mitt, jag vet inte hur man uttalar det där, i mitt ställe. Och såklart Ibrahimovic spelar. Det är ju ingen snack om saker. Mot Holland då, Sverige. Jag är inte ens med i avbrytarbänken, så ja, jag får se den här matchen hemifrån. Precis som alla andra svenska supportrar. Och det är Holland då som gör 1-0 via Huntelaar. Och Sverige lyckas faktiskt aldrig komma tillbaka. Och Holland vinner då 1-0. Men i vår nästa match så var det inte lika viktigt som den här. Men såklart alla VM-kvalmatcher är viktiga. Vi behöver poängen. Men det är inte riktigt lika svårt motstånd. Så Erik Hamrén, han gav mig chansen. Det är då mot Norge. Sverige och Norge. Så, kom igen nu. Det här är en väldigt viktig match. Kom igen nu Christian. Det är bara att göra sitt bästa och köta på. Oj, jag spelar. Jag vet inte vilken position jag spelar där i det. Jag vet inte om jag tror inte jag tar Ibrahimovic position. Ska vi se här. Och just det, tabellen också. Sverige då ligger 4 med Norge under oss, och det viktiga poäng där mot Tjeckien och Polen som vi måste knappa igen mellangapet. Just det, jag spelar som, jag vet inte, second striker eller vad heter det, attacking midfielder eller någonting. Bakom Zlatan då. Och det är Norge som får den bästa läget i början av matchen. I 90:e minuten så tar de ledningen också. Inte bra. Jag blev riktigt sur där. Jag vill inte att det skulle gå så här dåligt i en sån här viktig match. Så, vi försöker med all vår kraft.
ösa på med chanser och försök för att kvittera mot Norge. Det måste vara riktigt jobbigt att förlora mot Norge. Och vi får ett läge här. Men vad gör du? Ah! Det där ska vara mål. Ingen var på honom. Alltså det är bara att nicka in den. Och så får jag här läge. Jag vet inte, jag var för ivrig. Jag vet inte varför jag drog ett långskott där. Lite som att jag trodde att det skulle bli mål. Jag vet inte. Inte bra. Det är redan andra halvlek. Vi har fortfarande inte kvitterat, men det är fortfarande Sverige. Allt handlar om Sverige. Och det är Ibrahimovic. Han får ett jätteläge. Frispark. Hur ska det gå? Ska han sätta den? Kom igen då! Det här spelet gör Zlatan så dåligt. Han får bollen i alla fall på mål. Men det är lite, allt slutar inte bra. Och den här bollen seglar förbi med vadå 2 centimeter, jag vet inte vad. Det är bara Sverige, vi dominerar verkligen hela matchen. Vi förtjänar att vinna. Och jag får skottfint där. Jag försökte lägga en sån bredsida in, finesshot. Men det blev för svag rätt in mot målvakten. Nu är det fortfarande bara Sverige. Det är faktiskt ingen norska anfall. Så vad är det här nu? Åttonde minuten, ja. Vi får ett läge här. Eller jag får inte läge. Jag får försöka komma förbi norska spelaren. Jag lyckas få in den på något sätt. Och det där händer. Ola Toivonen. Kom hit. Så grym det är. 89 minuten, han nickar in den. Det var riktigt fint avslut. Han är bakom försvararen och av någon anledning på något sätt så lyckas han vinna den duellen och så sätter han den också. Jag trodde faktiskt inte att det skulle bli ett mål här. Jag bara sköt in bollen eller så på måfå nästan. Så ja, det är bra att ha såna anfallare. Och jag har faktiskt inte ens klippt här sen målet så matchen börjar direkt. Det är 89 minuten. Vad är det som händer? Vi tar bollen direkt. Kolla vilket spel. Vilket anfall, inom loppet av en minut så springer jag fri. Kom igen då Chrisa, skjut. Nej, det lyckades inte. Ibrahimovic, han tackar för matchen. Vilken förebild han är. Han säger att det var bra gjort av mig. Bra match, synd att jag inte gjorde mål där. Alltid den där vänsterfoten. Det kunde ha varit det bästa comeback jag har gjort under hela min karriär hittills. Men det var synd. Allt slutar inte lyckligt. Men det här var början, så det är inte över än. Det är bara att fortsätta vidare. I vår nästa match då, Allsvenskan, vi möter då Gais. Jag minns inte vilken position de är i tabellen. Ska vi se här. De är inte ens med i topp 10. Göteborg är i alla fall 4. Just det var den här matchen. Vi tänkte men det här borde gå lätt och så. Men vi vill inte heller förlora mot Gais. Men vi får jätteläge här. Jag springer fri. Spring då Christian, spring! Vad gör du Christian? Varför skjuter du så? Du skulle skjuta rakt fram i högra hörnan. Jag vet inte. Alltid så ivrig. Inte bra. I alla fall, jag försöker här. Det blir kaos här. Bollen är inte ur spelen. Fortfarande kaos. Jag tror jag blockade min kompis skott där, men det var bara kaos där, jag fattade ingenting. Efter en hörna, så lyckas jag nästan få till hoppa högst där. Men det är målvakten som når högst och lyckas rädda bollen där. Jag får till ett skott där och i retur på returen tar Hansson den. Det är bra. Hansson har gjort faktiskt 2 mål nu, så det är gött. Managern börjar gilla honom mer. Och han är en profilbild för IFK Göteborg, så ja. Det var gött att han gjorde mål. Så vi tar alltså ledningen mot Gais. Men, och vi hoppas verkligen att vi ska vinna där. Vilket försvar där, det var hur bra som helst. Bollen blir inte rensad ordentligt. Fortfarande Gais har bollen. Ska de få till ett ordentligt avslut? Jag vet inte. Men han får in den. Vilken djurräddning! Alltså den målvakten, han gör riktigt bra match. Han räddar den där han räddar Göteborg från kvittering. Och här, vilket Barca-spel. Jag kommer in friläge. Men domaren, vad är det här? Jag kunde ha gjort mål! Det blir straff istället. Jag bryr inte om straff. Jag vill göra mål. Nej, men han fäller mig. Och det är Tobias Hussein ännu en gång. Ska du sätta den här? Kom igen. Sätt den här då. Vilken kylig straff alltså. Hade varit 2 centimeter... inte åt höger eller mot kanten, så hade målvakten tagit den. Han chansade rätt.
Men Hussein, det var alltså det bland de kyligaste straffar jag har sett. Nej, det var riktigt bra ut. Så Hussein, han gör en kanonmatch. 2 mål nu alltså. 2-0 mot Gais, det är perfekt. Jag vill inte säga att jag hatar Gais, men jag vill inte heller förlora mot dem. Så ogärna. Och jag får till ett skott där, men jag ville att en av mina medspelare skulle få till returen. Men det lyckades inte. Och här, vem annars än min kompis Hansson. Målvakten hoppade inte ens. Han bara, nej, han fattar ingenting. Han var i kortslutning. Hansson drar till vänsterfot direkt skott. Ingen chans mot målvakten. 3-0, vilken match Göteborg gör mot Gais. Alltså den här, vår målvakt. Alltså, vilken match han gör. Han räddar oss där från ännu ett mål. Vilken match alltså IFK det här Göteborg spelar här. Och vi får in ännu ett skott. Men tyvärr den går inte in. Vi leder fortfarande 3-0. Kolla, det är bara Göteborg. Vi dominerar helt den här matchen. Och så kommer det där. Vem annars? Christian! Woo! 74 minuten. Så gött alltså. Jag gör mål från en hörna. Från min kompis då. Den går rätt faktiskt mot målvakten. Tur att han hade lite bättre reflexer, så hade han räddat den. Men, och min gubbe är inte alls bra på att nicka, så det var skönt där. Behöver få lite mål då och då. Försvaret var helt borta, men det är perfekt. 4-0. Jag har gjort ett mål i den här matchen. Asgud. Här vår försvarare försöker nå bollen först, men han träffar då Gais, en Gais-spelare. Och det blir straff då. Och vad ska du göra då, Wandersen? Kom igen då, ska du ge ett mål? Vad gör du? Han sätter en sån chili panelka straff. Så äcklar han är. Nej, men det gör inget. Vår målvakt har gjort en riktigt stor match. Det borde stå typ 4-3, 4-4 nu om inte det vore för vår målvakt. Så är det här ingenting. Ja, Gais får ett tröstmål då. Vi har fortfarande ännu ett anfall i 87 minuten. Kolla vilket Barca-spel! Ska vara ett Barca-avslut där. Nej, men vi spelar riktigt bra match här alltså. Vi får ännu ett anfall. Men det här gången blir mål också. Sangare, jag vet faktiskt inte hur man uttalar hans namn. Jag trodde först jag gjorde målet, men den träffar faktiskt en Gais-spelare typ. När han försöker rensa eller någonting, jag är inte säker. Och så får han målet. I alla fall 5-1 IFK Göteborg, och där är sista anfallet som Gais får. Och matchen slutar då 5-1 för IFK Göteborg. Och jag gjorde ett av målen. Hur grymt som helst. Det här var bland de bästa matchen jag har spelat. Så himla gött. Man behöver få sådana här matcher lite då och då. Få upp lite självförtroende. Och vår målvakt, vilket djur han är. Han slängde sig vänster och höger som... Alltså jag vet inte vad. Han var typ Spider-Man eller någonting. I alla fall. 9,6 i matchrating. Hur bra som helst. Och det är så viktigt att få självförtroende inför nästa match. Fortsättning följer.